För att lära oss nya saker så måste vi först förstå hur vi minns. Om du tänker tillbaka på när du var liten, vad är ditt första minne? När jag gick i högskolan så lärde jag mig en massa olika typer av minnesregler, som förkortningar och massa varianter på det, bara för att komma ihåg det till tentatillfället. Men egentligen så finns det något helt annat som är mycket mer kraftfullt än alla de typerna av minnestekniker, nämligen känslor. Vad kände du egentligen vid det där tillfället när du var liten? Var det positivt eller var det kanske till och med negativt laddat? Och egentligen så spelar det inte så stor roll vilken det är. För att du kände någonting är det som gör att du fortfarande kommer ihåg det idag. Så hur kan vi använda känslor för att öka vårt lärande? Jo, genom att inspirera. Låt oss ta ett exempel. Ta Alfred Nobel. Jag kan nästan garantera att åtminstone några av de forskare som har fått hans pris någon gång under livet haft antingen honom eller priset i sig som inspiration. Och den inspirationen har sedan gett dem motivation till att fortsätta kämpa och lära. Så nu så här i decembertider när Nobelpriset delas ut här i Sverige så kanske ni kan tänka på det och bli lite inspirerade. Så att någon gång framöver kanske någon av er står där på scenen och tar emot ett pris själva.